Hur såg den där ut? Ja, det ser bra ut. Jag ska bara hämta en ny packning, för den tror jag har gått sönder. Det tror jag med. Jag började för över ett år sedan att bygga, men då började jag från scratch helt enkelt med två ramsidor började jag. Och hållit på nu då i över ett år, lite över ett år. Började våren förra året då, tidigt i våras. Så nu är det roligt att vara ute och prova den och se här att det har funkat så pass ändå som det har gjort. Vad skiljer den här lastbilen från traditionella lastbilar? Det är mycket, mycket material som är borta, tvärbalkar som fattas och så bara för att få ner vikten. Och det är klart att vi behöver ju inte ha den styrkan i allting, för att inte, bilen väger ju inte mer än 5 ton. Ja, det är ju en 16 liters motor som sitter i då. Standard 700 hästar. Det är ju lite mer då, 1500 säkert plus nu